Det har gått 3 år sedan MeToo startade. Vi hade väntat länge. För länge. Vissa av oss hade väntat hela livet. Kollegor och medarbetare i bransch efter bransch klev fram i gemensamma upprop. De vittnade om sexuella trakasserier, kränkningar och diskriminering. Och krävde att detta måste få ett slut. Vi såg så många utsatta som började slänga av sig den här skammen och skulden och placera den där den är hemma, nämligen hos förövaren. Ingen ska behöva riskera att utsättas för sexuella trakasserier i sitt arbete. Det är arbetsgivarens ansvar att förhindra detta. För att arbetslivet ska bli fritt från våld och trakasserier krävs kunskap och ett förebyggande arbete där arbetsgivaren samverkar med fackets representanter. TCO:s handbok mot sexuella trakasserier i arbetslivet är en hjälp på vägen i det arbetet. Ladda ner handboken idag.